telefonen röd. Och tappar jag telefonen nu så dör jag. Det blir inte alls det. Jag blir mer här. Det rök här. Stina! Ja! Var de fångar? Nej, jag filmar. Nej, men den. Varför? Nej, man tar bort den. Vad den är ju. Ja. Kommer inte vara här. Alltså det här är... Vi kan få tröja.